sa du att Kita skulle göra? Skicka bilder? Ja, det var som laddade upp dem. Ja. Från när vi ITG kallade med det? Ja, okej. Okay. Okay. Vad vill du ha på biceps? Förstår du? Vadå? Eller vad fick du? Jag tror inte det. Biceps for the win. Nu är det Östmåla. Många bussar. Alla bussar står inne. Kan de inte bara anställa lite fler busschaufförer så kör de en linje till Tyresö? Ja, linje till Tyresö for the win. Jag skjuter. Du styr. Du startar ett kök. Jag tror att det inte kommer någon kontrollant. Nej, det är inte bra. Nej. De har ju satt upp sina, du vet, biljettautomater. Ja. Ja, fast jag vet ju inte ifall de i och för sig har gjort på alla stationer någonting sånt. Men jag hörde något sånt. Typ lite sånt. Någonting sånt. Nej, tanken är ganska bra, för då kan jag köpa lite chi. Jävla sängen. Jag behöver lipsyn. Andreas, håll runt ögonen och käften. Vadå runt ögonen? Jag har inte smink på mig idag. Nej. Håll käften. Vadå iPhone? Det var taskigt av er ju. Tja, Jimfan! Vad känner du inte igen mig? Vad fan? Tar du glasögon då? Nej! Nu känner du igen mig! Vadå fan? Fan, Jimfan såg mig. Ja, okej. Han har sprit i gamet. Ja. Det är han som gick upp till hard på 2 gånger. Hard 8. Han har klart 2 hard 8 låtar. Har du spelat det där innan? Nej. Han har spelat sig minja på dator. Nej, jag sa inte hej till dig. Nej, men nu tror man... Vart ska man ens vara inne? Vill du ha något sex? Nja... Filmar du nu eller försöker du ta bilder? Ja, du filmar. Ett tag då. Det är klart jag filmar. Tut! Hittar du någonting?